Den semifinalen som inte Fanu vann, hon gjorde det på 11-27, hon kanske den allra hetaste silverkandidaten. Och så Melanie Paschke då, tyska, som såg bättre ut i semi än hon gjorde i försöken. Men det skulle ändå överraska om hon kan ta sig ända fram till en medalj. Ordentligt bifall på hon från publiken här inne som nu har fällt upp paraplyerna igen, för regnet har börjat falla. Och på den yttersta banan från Slovenien, Alenka Bikar. Ja, det är 11.37 i semifinalen. Den inte såg längst in var överraskningen så här långt i tävlingen. Abiodun och Iepitan ifrån Storbritannien. Hon satte årsbästa med 11.33 i semi. Och det var ju hennes startagerande som den där protesten gällde, men den är avslagen. Så nu håller vi ögonen framförallt på Ekaterini Fanu på bana 3. Får en hygglig start, inte mer. Hon får motstånd av Schäfert och Levorato, men nu glider hon ifrån. Och hon glider ifrån till guld. Jag tror belgiskan är tvåa och italienskan är trea. Inte så överlägset som jag hade trott efter semifinalen. Det gick heller inte lika fort här. En motvind 0,7 meter per sekund. Segertiden är 11.09. Ändå övertygande vill jag säga. Hon fick en dålig start till Katarina Fanu den här gången. Det var lite tveksamt. Man såg det. Är det tjuvstart? Det är inte tjuvstart. Ungefär så resonerade många av löparna. Bland annat är Katarina Fanu. Men hon kom ju som vanligt oerhört stark på slutet. Hon har en våldsamt fin avslutning på sina 100 meters lopp, den här tjejen. Och Gloria Losi, hon var inte med riktigt. Hon var inte med någon gång i loppet. Och därför så tar då italienskan Levorato, för min del lite överraskande trots allt, en medalj. Ja, hon har utvecklats, Levorato. Hon vann ju U23-EM i Göteborg för ett par år sedan. Tror jag både 100 och 200. Och nu har hon också en medalj på seniornivå. Men det är Schäfert från Belgien som är silvermedaljör på 11.22. Hundradelen före Levorato. Där har ni silver- och bronsmedaljörerna som kramar om varandra. Schäfert har övertygat hela vägen ända från försöken. Och Levorato har också sett ganska bra ut. Men en väntad klar seger för Ekaterini Fanu ifrån Grekland. En som vi saknar här, förutom Pintusevic, är ju Muriel Urtiz, fransyskan, ja, som har gjort under 11 sekunder i år. Men hon koncentrerar sig helt på 200 meter och vill satsa all kraft där. Och har därför avstått från 100 meter här. Hon hade ju naturligtvis varit den som kanske hade kunnat vara med och fightas annars. Ja, det hade hon ju definitivt kunnat ha varit. Sanna Pintusevic håller ju i stort sett samma nivå som Aaron Jones har gjort i år. Det är målfoto vem som är bäst. Bästa 100 meters löpare utav dem i år. Så att hon är nog ett strå vassare trots allt än Ekaterina Fanu, Sanna Pintusevic. Levorato kommer bra på slutet och närmar sig Schäfert, men når inte riktigt ända fram, utan det blir belgiskt silver bakom Fanu.